Och det jobbigaste med att ha besök, det är att du måste strippa varje gång du ska in och varje gång du ska ut. Alltså det är hemskt. De är så här, lyft på pungen nu gubben, annars kommer... Hej, jag heter Robin. Hej, jag heter Linn. Och vi ska svara på frågor du aldrig vågat fråga någon som sitter häktad. Hur gammal var du när du blev häktad första gången? 21 år. Jag var också 21 år gammal. Jag satt i drygt över en månad. Jag satt i lite mer än 3 månader. Vad förvånade er mest när ni blev häktade? Det kom som en smäll. Jag kan berätta, jag satt hemma i min lägenhet. Jag flög drönare, okej? Jag hade köpt en liten så här leksaksdrönare. Jag flög runt i mitt vardagsrum. Och jag kunde inte se ytterdörren från min soffa. Så jag ser bara en pistol komma fram. Jag tänker nu, det är över. Tack och hej, tänker jag. Och jag får stress. Drönaren kraschar i hela lägenheten. Så jag ser typ bara 8 poliser. De bara polis. Och jag blev typ lätt. Alltså det var en lättnad att det var poliser. För jag såg bara den här pistolen, du vet. Och jag tänkte, ey. Alltså det som förvånade mig, det var så här att jag rullade in med transporten på ett häkte. Det är så här, vad i helvete? Jag förstår alltså jag hade ändå levt ganska vilt sådär. Men jag trodde aldrig att jag skulle hamna på ett häkte. Hur går tankarna när man sitter i häktet? Ångest, ånger och så vidare. Du går runt där med dina gröna kläder som en gurka med ångest, alltså. Bokstavligen. Men hur gick tankarna? Alltså, jag tror de flesta går och grubblar på liksom, hur kommer det gå? Hur kommer rättegången gå? Kommer jag komma ut? Så alltså, hoppet är det sista som lämnar en. Så. Det jobbigaste i häktet, det är den där ovissheten. Ja, verkligen. Liksom, jag vet inte vad som kommer hända med mig nu. Antingen så kommer jag sitta i fängelset nu 5 år. Eller så kommer jag bli fri. Liksom, jag vet inte. Det är sån liksom kontrast. Så... Exakt. Man kan ju bli släppt imorgon. Exakt. Eller man kan bli släppt om över ett år. Alltså, det är så här, man vet inte. Man har ingen jag ringde aning. och terrade min advokat. Jag bara, tror du att jag kan? Alltså finns det någon chans? Och han var ärlig, han var närlin. Men inte ens en liten chans. Det vill säga, alltså, jag ville bara komma ut. Får man använda mobil eller liknande kontakt på sociala medier? Nej, det får man inte. Jag var på Insta Live och allting där inne. Ja, nej, jag skojar. Du köper telefonkort om du får tillstånd till att ringa. Det finns stationära eller så hemmatelefoner. Där jag satt, det fanns 2 telefoner på typ 15 grabbar. Och alla vill ju ringa. Alltså så. Så det blir verkligen ett irritationsmoment, du vet. Men vad händer om man får viktig post med en räkning? Jag hade ju med mina hemnycklar till häktet. Så att mamma fick komma och hämta min hemnyckel, ta min post. Men jag kan tänka mig att vissa kanske inte har föräldrar som bryr sig så. Alltså, men det hjälper. Jag menar, då går det väl till Kronofogden. Så är det. Alltså många som sitter häktade och sånt som inte har en liksom familj som finns där och drar i trådarna. De förlorar ju allt. Men annars kan man ju prata med sin advokat om advokaten kan kanske... Alltså det beror ju på om man har en bra advokat. Exakt. Hur är maten? Får ni ens mat? Maten. Den är skit. En gång, det var typ soppa. En kille, han går fram, han ska ta mat med den här sleven. Man hör bara duck. Han kollar och han ser en smält sked. Alltså de har tappat en plastsked som har smält. Så den är typ helt smält. Han kastar maten, han bara, jag hoppas det alla brinner i helvete. Dysch alltså. Och sen en annan gång, vi hittade typ en stor typ plastbit. Alltså det såg ut som en del av en sula från en sko. Det är hemskt. Inte på där jag satt. Alltså fan vad gott det var. Alltså, nej, de hade egen restaurang där som de lagade maten. Alltså jag kommer att fixa typ Kina-mat. Alltså det var så... vad gott det var. Alltså jag förstår inte. Och mat är så jävla viktigt faktiskt, där inne. Det är det. Alltså alla, det är viktigt alltså. Först mat är gott, men sen typ som i mitt fall som hade kommit från ett tidigare missbruk. Alltså jag behövde maten. Ja, alltså, det är ju jag så. åt som ett djur. Hur är skillnaden mellan häktet och fängelse? Fängelse är betydligt skönare än häktet. Alltså så här, häktet, du har din cell och din avdelning eller bara din cell som du hade. Och du har en rastgård som är verkligen en betongklump. Och det är så här galler också för himlen. Alltså det är grått. Visst, man är misstänkt för brott. Det ska vara hårt, det ska vara tufft liksom. Det ska vara bestraffning. Men
Alltså svenskt häkte är tufft. Det är den och sanningen på häktet. Du är bara misstänkt. Anstalt, det är mycket mer liksom öppet. Och du vet hur länge du kommer vara där. Det är oftast en stor promenadgård. Du kan liksom hämta lite så här personliga grejer. Vad saknade du mest när du satt häktad? Min mamma, min dåvarande sambo och min hund. Alltså jag saknade inte... Jo, min hund saknade jag mest. Verkligen. Alltså jag vill typ säga mobilen, men samtidigt var det så jäkla skönt att vara typ utan den på något sätt. Det var typ bara första dagarna det var jobbigt. Alltså jag saknade allt. Allt, att bara kunna gå till en kiosk och köpa en dricka. Friheten, den är underskattad i många fall. Hur fick din familj reda på att du var häktad? Jag tror de pratade med min advokat. Alltså jag försökte ju få... Man har ju alltid tillgång till ett ankomstsamtal. Och då försökte jag ringa min mamma. Men hon svarade inte på typ dolt nummer. Så att, alltså hon svarade aldrig. Men till slut så fattade ju de att jag satt häktad. Och till slut så svarade mamma också. Jag blev ju gripen i min lägenhet. Och då bodde jag tillsammans med en tjej som tyvärr också blev drabbad. Så polisen tog både henne och min hund till arresten. Jag erkände allting direkt för att de skulle bli släppta så fort som möjligt. Och då kontaktade hon min familj och berättade hur det låg till. Vad sa familjen? Självklart ledsna, besvikna, oroliga. Alltså när jag ringde min mamma så... Hon var lögn. Jag trodde hon inte skulle vara lögn. Men samtidigt så sa min mamma också, kommer ihåg, att hon var inte så orolig när jag satt på häktet. För då var det så här, okej, jag vet vart min dotter är. Hon har tak över huvudet, hon har mat. Alltså jag tror det där är liksom också en standardgrej för äldre. Jag vet i alla fall vart du är. Men alltså, och jag fattade den typ. Fick du välja mönster på lakan? Nej, fick absolut inte välja mönster på lakan. Kriminalvården har sina sätt liksom. De hade bara trott du på Grand Hotel, gubben. Men det jag tycker alltså är sjukt, du vet täcket man fick, det är ju en filt. Exakt, den orange. Filten, ja, orange, det är den du får typ när du dör också. Får man typ någon psykologisk stöd eller hjälp under häktningstiden? Jag blev inte erbjuden det, eller... De sa, alltså när jag frågade om det så det enda de sa var att det finns en präst. Och jag gick till en präst. Jag träffade också en präst. Om man är muslim får man möjligheten att gå och träffa en imam. Blev du behandlad bra eller som att du redan var en dömd brottsling? Jo, men jag blev behandlad bra. Det var väl någon enstaka som var så här... Alltså tog mig som att jag redan var dömd. Jag hade en plit som kom in till mig och han var jätteförstående. Han kom in liksom och pratade med mig varje dag och alltså man kände att han verkligen brydde sig. En plit är en kriminalvårdare. Så det finns någon enstaka med liksom hjärtat på rätt plats, men jag har en väldigt dålig bild av dem. Vissa där inne, de sitter oskyldiga, andra inte. Alltså så, som sagt, man är inte dömd när man sitter i häktet. Och liksom vissa, de behandlar verkligen en som man var en brottsling, ett djur. Du är väldigt beroende utav dem. Vissa, du säger till dem bara, till exempel, min flickvän har lämnat in en tröja. Jag skulle vilja få upp den. Och du vet, de skiter i. Får man ta med husdjur, hamster till exempel, som behöver mat och omhändertagande? Nej, det får man inte. Och de får inte heller följa med på besök eller något sånt, vilket jag tycker man borde, eller det borde tillåtas. Faktiskt. Alltså jag tror att folk hade mått mycket bättre med djur. Jag tror också det. Alltså, då kan i alla fall ha typ en katt på avdelningen, inte vet jag. Vad som helst, en guldfisk alltså. Berätta något som folk inte vet om angående häktet. Alltså jag skulle vilja säga att det finns sliskiga plitar. 100%. Alltså blickar, hur den pratade med mig. Och grejen är, alltså, jag ska inte ljuga, jag nappade lite. Men man är isolerad. Alltså det är så här... 100%. Kiosk. Jag tycker det var bra. Du får tillgång till 100 kronor. Jag fick ett jobb där. Så jag städade och så fick jag 100 kronor extra. När jag satt häktad då man kunde få pengar inskickat till sig. Men det ledde till att folk gamblade om pengar. Det kan jag säga. Folk hade skulder till varandra där inne. Alltså. Vad var det jobbigaste med att sitta häktad? Det jobbigaste skulle jag nog säga det var att man satt med sina egna tankar. Alltså du hade ingen att bolla dina tankar med. Att såra morsan, det var det jobbigaste. Alltså som sagt, jag var ju väl medveten om vad som kan hända och hur det kan gå. Men liksom,
träffa sin morsa där inne med de här häkteskläderna och massa vakter och grejer. Ja, du träffade henne där inne? Ja, jag fick det. Och det jobbigaste med att ha besök, det är att du måste strippa varje gång du ska in och varje gång du ska ut. Alltså det är hemskt. De är så här, lyft på pungen nu gubbe, annars kommer... Blev du dömd? Jag blev dömd till fängelse. Jag satt häktad för grovt vapenbrott och grovt narkotikabrott. Jag blev friad från narkotikabrottet. Jag kan inte klaga på min dom. Jag var skyldig. Jag hade gjort fel. Jag erkände. Jag blev inte dömd. Jag satt misstänkt för grov misshandel. Men de har överklagat så det ligger och väntar. Aha, så jag okej, vet inte. Okej. Fanns det någon fördel, något skönt med att sitta häktad? Alltså ja, faktiskt. Jag fick upp min tro på Gud i häktet. Så det är en stor fördel. För det har jag tagit mig långt på, alltså, med min drogfrihet. Och fick ett annat perspektiv. Hade inte jag blivit häktad så tror inte jag att jag hade kanske stått här idag. Jag håller med till 100%. Jag fick en mycket starkare tro i häktet. Så jag började be den här nattbönen och jag har bett den varje dag sedan dess. De fångar upp mig liksom i en väldigt destruktiv tid. Så verkligen. Jag behövde verkligen liksom en paus. För jag hade verkligen så här tunnelseende, för destruktivt, verkligen. Man får tid att tänka. Man får tid att Verkligen. tänka och reflektera. Plus att det är en konsekvens. Man sitter där med massa kriminella och det är liksom så här, är det här jag vill sitta? Nej, usch. Är vakterna mutbara? Jag skulle säga vissa. Ja. Faktiskt. Alltså, Eller mutbara, det låter bara så här äckligt. Jag skulle säga att vissa kan se mellan fingrarna. Kanske att du betalar någon och får hjälp att smuggla in en telefon. Ja. Men det är så här, okej, du kommer ändå bli av med den telefonen. Exakt. För de kommer hitta den förr eller senare. Jag hade slut på snus. Och då sa jag till han som var lite flörtig sådär. Jag bara, alltså, när är kiosk? För jag behöver snus. Alltså, ASAP. han bara, ja, jag ska. Och så kom han så här med en dosa. Jag bara, yes! Ja, alltså, Typ en sån sak. Alltså, men såna grejer, gud. så här små grejer, du vet. Vad hade du velat att de vuxna gjorde annorlunda för dig när du var liten? För mig ingenting. Jag hade världens bästa uppväxt. Ja, alltså, ingenting. jag är nöjd med min uppväxt. Nej, ingenting. Alltså, jag hade också en väldigt bra uppväxt. Alltså, har inget att klaga på. Valen jag har gjort i mitt liv, det har verkligen varit ens eget val. Och liksom, min familj och nära och kära, de har liksom aldrig stöttat det jag höll på med. Nej, förut. Så, min mamma var väldigt mycket inne på det. Alltså la mycket skam och skuld på sig själv. Klandra sig själv. Ja, exakt. Precis. Men jag var tydlig med henne att det är inte det. Alltså jag hade världens bästa uppväxt. Jag hade närvarande föräldrar. Det här kom på senare år och det var jag som valde att ta en annan väg. man är ung, dum, inte utvecklad, konsekvenstänk liksom. Sen jag kan bara tala för mig själv. Jag är från en förort i Stockholm. Så liksom, det är tufft, man får se grejer. Det är lätt att hamna fel och liksom börja prioritera fel grejer. Hur ser en dag ut? Det beror ju alldeles på om man sitter häktad med fulla restriktioner eller om man sitter på en gemensam avdelning som man kallar för gem. Men jag satt mestadels av min tid på gemet. När man vaknar där 7-8, käkar frukost. Sen man är ute en stund till typ 12 och sen man blir inlåst igen till typ 2. Och sen man är ute typ från typ 2 till kanske 5 eller 6 och sen man blir inlåst. Sen är dagen slut. Kolla tv och går och lägger sig och repeat. För mig såg det lite annorlunda ut. Jag hade restriktioner. Jag hade inte fulla restriktioner men jag fick inte träffa någon annan intagen. Så ja, de knackade på vid 7. Fick min morgonmedicin och frukost. Sen jag fick fördröja min tid inne i cellen. Kolla på tv. Sov väldigt mycket också. Kan ju bero på lite avtändning. Jag hade tillgång till att gå ut på promenad. Man har alltid tillgång till 1 timme. Alltså jag fick inte gå någon promenadrunda direkt utan jag hade typ en tårtbit. Och jag fick bara mer ångest av att gå ut på den tårtbiten. Det är det, alltså i häktet, man är ju bokstavligen som ett djur i en bur. Alltså det är ju verkligen betong. Ja, där jag var så varannan dag hade man tillgång till dusch. Jag vet inte hur det ser ut för dig. På gemet så finns det ett duschrum liksom.
Så det är bara duscha när det är ledigt. Duschar man själv då i duschrummet eller är man någon med eller hur ser det ut? Man duschar 40 grabbar tillsammans. Nej, men man duschar själv, absolut. Det är privatlivet vad man har i alla fall. Är man ensam i rummet eller är det flera där? Alltså i cellen. Man är ensam. Mesta dessa tiden, det spelar ingen roll liksom om du sitter på gemensam avdelning eller med restriktioner. Men om man har samsittning då? Om man har samsittning får man ju vara med varandra typ en timme och spela. Jaha, men vadå om man har samsittning? Jag trodde det var att man fick sitta med varandra hela tiden och sova med varandra. Nej. Ni får bara liksom de för ena klienten till din cell och ni får typ spela schack och sen tillbaks. Men jag tror man kan det för min vän som fick samsittning med en tjej och de sov. De kanske hade dubbelbeläggning. Exakt. Hur var det att komma ut i vanliga livet igen efter häktningen? Det var lite jobbigt faktiskt. Det var en jättestor omställning. Alltså tänk i häktet, du hör inte ens ljud. Nej. Inga ljud, samma lukt i flera månader. Kläder och sen kläder, alltid bara samma. Och sen när allt det förändras från en dag till en annan, alltså det händer ju något i huvudet. Ja, faktiskt. Jag kommer ihåg när jag blev släppt så skulle jag gå på ICA. Och det är så här, jag har inte träffat någon på en månad. Och det är så här, det kanske inte låter länge för folk. Men när jag kom till ICA så jag fick sån panikångestattack. Och så här, jag tyckte bara det var jobbigt att träffa typ familjen. Alltså det var så här för mycket. Jag minns jag blev släppt. Liksom åkte och träffade massa folk. Och jag var så här, vad är det här? Alltså, jag var inte van med det. Så jag var så här, jag taggade hem för jag pallade inte. Det var för mycket så här ljud och ståhej. Men tack så mycket för att ni kom hit och svarade på alla frågor. Tack själv. Tack för att vi fick komma.